När Dr. Mona kommer hit och vet alla att då handlar det om vetenskap och forskning på ett sätt som vi alla begriper. Välkommen hit. Ja, men tack. Vad börjar vi idag? Idag ska det handla om, alltså det är tankens dag idag. Så att jag tänkte prata om tankar. Det är ju det mest fascinerande och kraftfulla som vi människor har, eller hur? Mm. Men vad är en tanke? Och vad kan vi åstadkomma idag med tankens kraft? Det tänkte jag prata om. Men då skickar jag den frågan direkt tillbaks. Vad är egentligen en tanke? Ja, det är en bra fråga. Det är faktiskt en ganska svår fråga. Men om vi tar det helt basalt så är det så här att vi har ju runt 100 miljarder celler i hjärnan. Och de här cellerna, de pratar med varandra. Och hur gör de det? Jo, de gör det genom att skicka kemiska signaler och elektricitet till varandra. Mm. Det är faktiskt så en tanke uppstår. Och titta, så här ser det ut i en synaps. Vad är då en synaps? Jo, det är det här hålrummet mellan två celler. Och det är där allt det viktiga händer. För det är där informationen utbyts. Det är lite som ett morsespråk kan man säga. Precis. Ja. De viskar i varandras öron, de här cellerna. Så att där händer allt det viktiga i synapsen. Och nu kommer vi till det som är helt banbrytande. Därför att man har kommit på, man har lyckats skapa artificiella synapser som imiterar hjärnans egna synapser. Mm-hmm. Och man har lyckats göra det med en tusendel så mycket energi som det annars går åt. Och varför är då det här så banbrytande? Jo, därför att det här kanske är det första steget till att någon gång i framtiden kunna digitalisera hela hjärnan och sätta hela vårt medvetande på ett chip. Men hur kan man göra så att den synapsen säger rätt sak? Alltså förstår du, har man liksom avkodat att jag är hungrig låter precis, typ... Precis, det är allt sånt där som man behöver avkoda. Och det är det har man inte gjort än, i alla fall. Nej, precis. Nej. Utan man är liksom på väg dit. Och det är ju så här, Peter, du har ju ett chip i armen, eller hur? Ja, i handen där. Mm. Mm. Och det är ett väldigt enkelt chip egentligen. Du kan inte göra så jättemycket grejer med den. Utan här pratar vi om ett chip som ska ha så stor kapacitet att du liksom ska kunna tanka ner alla dina tankar, känslor och hela ditt medvetande där. Så att det är väldigt komplext. Och nu är det så här, vi vet ju egentligen väldigt lite fortfarande om hur hjärnan fungerar, eller hur? Mm. Men ändå så har vi lyckats göra ganska spännande saker genom att gifta ihop människohjärnan och artificiell intelligens. Mm. Jag ska ge er tre exempel på vad som kan hända när tankekraft möter teknologi. Mm. Det första är att vi faktiskt har blivit allt duktigare på att läsa av hjärnan. Så man har tagit individer, kopplat på mät elektroder på deras huvuden som sen sitter liksom kopplat till en dator. Mm. Och så får de se på bilder och videosekvenser. Och den här datorn kan då läsa av vad det är för bilder de tittar på. Så om vi tittar här till exempel, så ser ni här till vänster, ta den här till exempel. Det här är vad individen tittar på. Mm. Och det här till höger här är vad datorn återskapar. Och det är ju väldigt likt, eller hur? Nej, men det är jättelikt. Och då kan man tänka sig, vad är det här bra för? Jo, man skulle kunna använda det i brottsutredningar. Man skulle kunna använda det för patienter för att koppla upp patienter som inte kan uttrycka sig, som inte kan kommunicera med sin omvärld och se vad det faktiskt är de tänker och vill. Mitt andra exempel, det har att göra med att vi i allt större grad har börjat kunna styra prylar runt omkring oss. Mm. Med tanken. Så redan, med tankens kraft. Så redan idag så kan vi få en bil att köra genom att bara fjärrstyra den med tanken. Och titta på den här killen till exempel. Han kan styra sin robotarmprotes i detalj. Och det där kräver ju mycket finmotorik att spela piano. Det här är någonting som var helt otänkbart för bara 10 år sedan. Så det går verkligen snabbt framåt. Vänta. Du menar att han tänker, nu ska jag spela C, D, E, C, C. Precis. Och så gör den det. Ja, precis. Så går det till. Och det kan man redan göra nu? Det kan man göra idag. Och vänta, nu kommer vi till det tredje exemplet, hörni. Det är nämligen så här, tänk om jag skulle säga att det finns teknik idag där man skulle kunna koppla ihop er två. Så att du till det med bara tankens kraft kan få Peters arm att resa sig. Vad säger ni då? Det vore ju superbra. Kan lite, kanske? Ja, och ta ifrån honom hans fria vilja. Nej, det vore inte så bra. Nej, men det vore inte bra. Men, alltså, men nu tänkte jag egoistiskt att det vore härligt om jag kunde styra dig lite till fast du ska sluta. Mm. Precis. Ja. Nej, men, och den här tekniken finns. Man kan köpa det här på nätet för en billig slant och testa det på sin kompis. Så att det går fort framåt. Men vänta. Kan man köpa teknik så att jag kan styra en annan människa? Ja,
på nätet för en billig slant. Det. Men för det är ju farligt. Det är ju potentiellt farligt. Precis, och därför är det viktigt att faktiskt börja prata om de här sakerna som vi gör här. Hörrni, jag vill backa lite bort från all teknologi en stund och bara fokusera på det här med tankekraft. Mm. För det är ju nämligen så här, det finns ju nästan inget som vi inte kan åstadkomma med vår tankekraft och med vår viljestyrka, eller hur? Mm. Men på samma sätt så kan vi bli totalt handlingsförlamade av negativa tankar. Ja. Och det är ju så här att hjärnan är funtad så att den dras liksom till negativa händelser. Den dras till negativa tankar. Så där måste vi, precis som vi tränar en muskel och får den att bli stark och i god form, så måste vi träna och öva hela tiden för att få tankarna åt rätt håll, så att säga. Mm. Och tänka positivt. Mm. Som ett exempel, Peter, jag kommer ju inte träffa dig nästa gång jag kommer hit. Och det är jag såklart jätteledsen för. Mm. Men där tänker jag att jag faktiskt väljer att vara väldigt glad och tacksam för alla de gånger som jag har haft dig som värd här på Nyhetsmorgon. Det har varit helt fantastiskt. Så tack så mycket. Jag håller med. Jag håller med. Får man kramas igen? Ja, nu får ni kramas igen. Hörrni, vi är alldeles strax tillbaka. Tack.